Okej, nu är jag helt färdig med min tröja. Det är inte därför vi är här. Vi är inte här för att ha tråkigt. Jag har inte kommit hit för att vi ska sitta och ha tråkigt. Så, nu har Jonas öppnat upp en liten surfshop här. Jag kommer köp, så är ni Maria så inte vi här så. Men hur tycker du? Tycker jag ska vara liksom pointy? Eller mer round? Round. Alltså jag måste hitta saker att göra. När jag inte surfar. För annars så sitter jag bara och har så jävla tråkigt. Och då tänker jag så här, det här är perfekt. Nu ska vi på mission. Vi ska göra lite grejer idag. Vilket ska bli kul. Vi ska återkomma till det alldeles strax. Men ja, vi är tillbaka i Balial. Som man kan misstänka. Men vi åkte tillbaka hit för jag har köpt en bräda. En second hand bräda igår. Oj, vad fet, eller? Visst var det? Ja, verkligen. Men nu är vi tillbaka här. Jag köpte brädan och jag är inte riktigt 100% nöjd. Så nu ska jag försöka titta om jag kan sälja den brädan tillsammans med en annan bräda som jag har. Och sen kanske köpa någonting helt annat. Men, by the way, ni får inte glömma att gilla den här videon. Och ni får absolut inte glömma att prenumerera här på vår YouTube-kanal. Vi ser att det är majoriteten av er som tittar som inte har tryckt på prenumerera än. Så får ni jättegärna göra det. Så hade vi blivit superstokade. Men det vi ska göra idag, det är i alla fall att vi ska bygga en, eller försöka hitta material så vi kan bygga en sån här indoorboard, typ balanceboard. Klippa in en bild på hur den ser ut här. Men ja, det är så att vi kan ha lite kul, man kan hålla på och balansera och träna och lite sådana grejer. Lite varmt mer. Men det som var så otroligt nice också med andra spottet. Det är två andra spott. Ja, det är två andra spott som vi hittade. Vi stod där helt ensamma. Vi hade världens solnedgång och det var liksom så här helt öppet och nice. Och ja, nej men vi har bara haft en otroligt mysiga två dagar där vi inte har surfat så mycket. Där vi bara har varit och upptäckt lite nya små byar runt omkring här. Ja, precis. Mm. Vi försökte ju ta oss mer norrut men det gick ju, ja, som ni ser, inte så bra. Men ja, det var ju för att du skulle köpa din surfbräda. Ja, exakt. Annars hade vi inte hamnat här igen. Nej, men det var i alla fall otroligt fint det stället vi stod på. Men ja, vi drar väl till 58 nu då, den här surfshoppen, och kollar om de är sugna på Jonas bräda. Ja, om de vill köpa något. Ja, hoppas. Mm. De tar emot brädor, men ja, det är väldigt sällan man gör en bra deal och tjänar massa pengar när man säljer så här, för de vill ju göra profit på dem, så det är sant. Ja. Men vi får se, vi får kika vad de säger. Vi hoppas. Det gick inget bra. Jo då. Nej, men ja, de erbjöd ett pris och jag var väl inte jättenöjd med det, så vi får se. Alltså, vi ska kika några till butiker, om det är någon annan. Men vi ska i alla fall åka och köpa material nu. Och Material? Ja, vi ska köpa material till att kanske bygga en sån bräda om vi hittar allt sånt skit. Men och så får vi se hur vad som händer med min bräda, om jag lyckas sälja den idag eller om jag inte lyckas sälja den. Ja. Det spelar inte så mycket roll. Jag har inte bråttom att sälja den ändå, egentligen. Det hade bara varit skönt att ha lite deg. Men och köpa en ny bräda såklart. Pigga ligan. Ja, oh, nej, nu åker vi. Då var vi framme på Leroy Merlin då. Och se vad de har. Vet du ens vad vi ska ha? Ja, alltså igen, det vi ska ha. Vi ska ha, jag vill hitta något slags PVC-rör eller någonting. För som ni såg på den här butiken, surfbutiken, så ska, vill jag göra en sån balansbräda. Så behöver jag ett PVC-rör och jag behöver någon typ av plywood eller bräda som jag kan sedan såga ur och shapea till själv. Mm. Sandpapper? Ja, kanske lite sandpapper. Lim? Kanske lite lim. Vi får se. Alltså, mm. Hittar jag inte PVC-rör så skit det i att köpa någonting. Mm. Vad är det här då? Det känns att det kommer gå hål. Eller bättre, bli oval. Det är lite konstig shape, va? Behöver vi typ, ja, man ser den här diametern liksom. Mm.
So you wanted like a mainline PVC pipe, right? Yeah, exactly. Plumbing. No, we don't sell that. Do you know where you can find some? Yeah. Industrial park. De hade inga sådana PVC-rör som vi sökte, men vi fick en adress till någon annat ställe som ska tydligen vara med så här industriella, heter så? industriella. Alltså industriområdet typ, eller vad? Nej, alltså it's more industrial. Industrial park. Industrial. Ah, okej, okay, så kan vi säga. Vad heter staden med dig? Alltså det ligger typ 20 minuter från Baleal, alltså inåt mot landet. Så jag vet inte riktigt vad det heter. Jag sökte bara på den här affären. Och så åkte vi hit. Och jag ska besöka en garnbutik. För jag måste starta ett nytt stickningsprojekt också. Så att det är också därför vi är här. Tidding! Ja, nej, men så vi ska ta Mira. Och gå till garnbutiken slash den här andra butiken. Så får vi se om de har någonting där. Alltså jag måste hitta saker att göra. När jag inte surfar, för annars så sitter jag bara och har så jävla tråkigt. Och då tänker jag så här, det här är perfekt. Då kan jag ha en balansbräda eller någonting. Och då blir det liksom så här, då kan jag hålla på och leka med den under tiden. Sitter du där? Du är nöjd? Nöjd med livet? Ja, det är du, här är vi. Du skrattar. Va? Vad du skrattar? Jonas och jag missförstod nog varandra lite grann. Jag trodde vi skulle gå till PVC industrial affären. More industrial. Men sen så sa han efteråt att vi skulle gå till garnbutiken. Så nu ska vi då till garnbutiken. Det var typ 1,7 km dit. Så att, det blir en perfekt. Hur som helst så tar vi en liten promenad till garnaffären. Alltså jag är så stokad, för nu har inte jag något garnprojekt. Jag ska visa, jag ska klippa in här hur min första stickade tröja blev. För jag är färdig med den nu och jag är så stolt och så nöjd över att den är klar. Okej, nu är jag helt färdig med min tröja. Det är inga trådar, ingenting, som vi ska testa för första gången. Alltså på riktigt, utan någonting i. Och det känns som en tröja verkligen. Ja, det är bra. Jag vet om det känns som att få byxor. Oj, vad kort. Det är så korta armarna. Men gud. Jag har ju liksom ingen spegel. Det här går inte. Men ändå fin. Varför vet du att du har gjort den där? Är inte helt sjukt? Med väldigt korta armar. Alltså jag är 100% asnöjd. Nice. Alltså det är så verkligen. Den är så skön också. För att sätta på sig den här när det är lite kallt och man bara kan mysa. Jag måste dock så här blocka den. Jag vet inte vad det heter på svenska. Men man för att det är ju gud, vad är det för garn? Någon ull kanske? Jag minns inte vad det var för någon garn. Men då brukar man i alla fall lägga dem i vatten. Och sen så ska man vrida ur den och bla bla. Och så ska den stretchas lite och sånt. För att just nu är den lite kort i armarna. Och efter jag gjort det så kommer den nog passa perfekt. Även om jag inte använder den sen i framtiden, vilket jag inte vet om jag kommer göra eller inte, så är jag i alla fall otroligt nöjd över min prestation och min fina tröja. Men nu har jag i alla fall inget mer stickningsprojekt, så att, det är därför jag ska till garnbutiken. Jag kan berätta lite mer senare vad jag ska göra för någonting. Vet du vad som hade varit mysigt? Nej. Att hitta någon fik eller något sånt på vägen och bara ta något litet att äta. Mm. Kanske någonting att dricka. Ja, faktiskt. Gud vad varmt. För att annars kommer man vara så hungrig snart. Ska vi över här eller? Jag har ingen aning. Jag måste kolla på GPSen. Ja, det där var ju häftigt. Att vi bara helt spontant ställde ner kameran och gick förbi den som att vi inte trodde att vi visste att det filmade. Hur långt har vi kvar? Nu har vi hittat det. Här är det. Jag hoppas att de har det jag söker. Det är en jävla lista ska jag säga. Så att det är inte så stor roll. Men vi får se. Oj vad galen. Vi fick filma här inne. Vilket är jättesnällt. Kolla vad hon är varm. Det är så kallt på golvet. Men det var faktiskt jättevarmt ute.
Vi är inte så vana att gå i en stad heller. Men okej, jag måste fokusera. Här, har du en kamera. Det tror du behöver ha. Mm, det här är bara början. Jag behöver skönare virknålar för att jag får så himla ont i händerna när jag gör mina bucket hats med bara vanliga. Så de här är liksom handtag på sig. Nu håller jag på att leta. Jag ska göra min allra första strumpa. Så här små strumpor, inte sockor. Och då har jag hittat det här. Och det är, vad är det? 70% merino ull och 30% polyamid. Så att, jag tror att det blir bra. Jag tänker bara på färger. Men det är inte så noga, för jag tror faktiskt inte jag kommer på mig dem i alla fall. Jag vill bara göra en strumpa med små nålar. Jag tror den här färgen blir bra på det. Vad gulligt. De ville se våran YouTube. Aha. Så nu subscriber de. Men ja, jag hittar lite grejer här i alla fall. Nu har jag väldigt mycket saker i händerna, känner jag. Ja. Jag kan visa senare. Du vet de här som vi brukar köpa på mataffären, men så här, vet du det? Vanilj cream grej i en sån här semmelbröd typ. Istället för såna. Det kan nog bli gott. Fan, nu är vi skit på linsen. Ja, jag är skithungrig. Hoppas inte det. Är du skithungrig? Nej, men vad fan, det är kvar. Jonas har hittat en surfshop som vi ska till sen. Men jag tänkte visa vad jag köpte. Jag hittade inte allt jag letade efter, som jag sa, vilket var lite tråkigt. Men jag kan göra någonting i alla fall. Oj, nu kommer våra grejer. Thank you. Nice. Det är de här som jag ville prata om, by the way. Nu gick vi från det ena till det andra. Men de här är helt sjuka. Ja, de är fan helt sinnessjuka. Det är liksom, alltså jag har aldrig sett så mycket bullar med kräm i mitt liv. De snålar ju inte. Absolut inte. Jag ska fortsätta här med min garngrej som ni får se. En och två virknålar. En i 4 mm, en i 3,5. Det var ju verkligen dumt att jag köpte med bara en halv centimeter skillnad. Men det var ganska mycket skillnad, såg jag nu på nålarna. Men ja, för jag sa ju, som jag sa tidigare, så får jag ont i mina händer när jag virkar mina hattar. Och jag hade en sån här förut, men den fick Lisa av mig, så nu var jag tvungen att köpa en ny bara. Så nu hittade jag en sån, vilket var nice. Sen så köpte jag strumpstickor och strumpgarn. Egentligen så ska man ha 3,5 stickor till 4 med den här. Och jag köpte 2,5 mm. Alltså jag har aldrig stickat med så här små stickor i hela mitt liv. Alltså ser ni, den här lilla pinnen är liksom 23 cm. Men jag är i alla fall jättetaggad. Det här kommer inte bli strumpor som är så här tjocka strumpor, utan det här blir så här vardagsstrumpor. Ja, jag kommer typ inte ens använda dem, men det är bara roligt att göra någonting annat. Så jag är jättetaggad. Ja, nej, men den här surfbutiken skulle ligga 190 meter. Går vi ens åt rätt håll? Det tror jag, hoppas jag. Nej, men jag tror det. Oj, det är så fint här. Ja. Det är det vi är så himla överraskade över hur... Alltså det här ligger liksom 20 minuter, en halvtimme bort från Baleal. Och det är så himla fint. Som en liten mysestad. Ja, men exakt. Men den är nog inte så liten som vi tror. Nej, det är det. Jag blir typ surprised över hur många små gator och sånt det finns. Så det här kan vi verkligen rekommendera. Vi blev väldigt överraskade, eller positivt överraskade. Kolla vad mysigt liksom. Jag vet inte om ni ser. Här är det. Surfos. Surfos. Surfos, brorsan. Ja, det var stängt. Fuck it. Då drar vi tillbaka till bilen.
vet du vad jag fick? Ja, fick du den? Ja. Nej. För han gick omkring och letade och han sa att allt plast han har, ja, det är för tunt. Så han bara, men vänta. Och sen så bara sa han bara, jag tror jag kan ha någonting som är hårdare. Mm. Och så bara gick han in och så kom han tillbaka med den här. Och han hade bara en. Den här är stenhård. Åh, jäklar. Och jag tänker om man typ tejpar den och gör så att det inte kommer in vatten eller någonting. Ja, vad snäll. Det här kommer ju definitivt funka. Ja. Så nu drar vi vidare och så köper vi virke av något slag så vi kan göra en varsin sur, eller så här, varsin balance board. Men varför behöver vi göra varsin? Vi har ju behöver vi inte göra, vi kan göra en ju. Ja, exakt. Det är sant. Vad snäll han var. Ja. Gud vad han kämpade. Ja. Han, jag älskar, alltså det är någonting jag älskar med Portugal. För att hade man gått in i typ en butik i Spanien eller Frankrike och frågat samma sak, då hade de bara, no. Det är så att man inte vet, för de kan inte prata engelska. Här är ändå så här, och han har ändå gått omkring och bara så här, yeah, bla bla bla, this is bla bla, millimeters, bla bla. Så att han kan ändå så här, gå omkring och svara, eller prata och bara, ja, du bör nog ha så här mycket vikt för att det inte ska gå sönder. Så och så går han omkring och frågar, och sen så kommer han med den här pappersrullen. Men här är, alltså, sten. Alltså, här är så jävla bra. Gud, vad bra. Mm. Okej, men då drar vi tillbaka till Leroy då, eller? Det gör vi. Ja. Leroy. Jag funderar på om jag ska börja tejpa den här redan nu. Nej. Jag måste köpa tejp på Leroy. Ja, det håller jag. Här. Du tror inte den här är för mjuk, va? Nej, det tror jag inte. Alltså om jag ställer en fot här och en där, liksom. Nej. Kör inte det? Kör inte. Nej. Köp den här. Den här ska jag ha. Då kan jag göra en fruktkorg. Det där blir ju jävligt nice, eller? Ja. Alltså, en ny sån här att köpa gick på 1100 spänn, va? Ja, jag tror det. Och det här har kostat 15 euro för mig, för jag fick den där gratis, lite sandpapper, lite tejp så jag kan tejpa rullen, en sån här skiva som jag ska shapea till en egen liten bräda. Nice. Så har jag en sån här balansbräda ikväll, för jag, alltså, det ska bli så jävla nice att ha någonting att göra. Och så här. Men jag kan tycka det är kul att ha så här små grejer och nörda ner sig, och så bara försöka man lära sig coola tricks. Har du öppnat? Nej. Och jag hittar lite garn. Nej, det är inte galen faktiskt. Det är tråd som jag ska göra nya såna här plant hangers. Och sen så ska jag göra en frukthängmatta. Så här ska vara pinnen emellan och sen så det här vita garnet, eller repet, ska vara det som ska vara själva hängmattan. Så kul! Oj, så kul! Kul! Så, då har vi precis kommit... Varför börjar vi alltid med? Så här, nu, så, hej! Nej, nu ska jag komma på något nytt här. Då har vi precis, nej, där sa jag igen. Alltså hur börjar man? Det kanske är så man gör. Ja, vi har i alla fall varit ute och surfat när vi kom hem. Så att det var en väldigt kort session. För det första var det ganska stort. Tyckte du var lite oskönt? Ja, det var inte riktigt det jag ville. Nej. Och för det andra så vart jag påkörd av en snubbe. Det vart ju här på mina fingrar som ni såg. Det var den här bloggen, va? Det var i förra bloggen. Ja, förra bloggen såg ni mina fingrar vart slicade. Och nu typ samma sak hände, fast nu slicear jag min bräda istället. Så vi måste laga brädan. Ha. Men skitsamma. Det är inte därför vi är här. Vi är inte här för att ha tråkigt, eller hur? Ni har inte kommit hit för att vi ska sitta och ha tråkigt. Vi ska ju göra den här brädan. Och den tänkte jag börja med nu. Och typ så här rita ut och skissa. Så, då har Jonas öppnat upp en liten surfshop här. Så här, 200 euro. Då har jag mina andra brädor här. Du måste ju ha en hel parkering ungefär, eller en hel, ja, parkeringsplats. Vad säger du, Mira? Ja, ni kollar! Jaha, vad har vi här då? Här har vi en short performance board för 230 euro. Och här har vi en shortboard single fin för 200 euro. Kom och köp, så är ni i Balial, sväng förbi här så får ni en bräda. Men vad fan, nu måste vi göra den här plankan här innan solen går ner. Säljandet av surfbräda får ligga på paus här. Det känns som att det snyggaste blir ju att göra den bara by hand. Att man liksom inte mäter och håller på. Nej, bara nej, nej. Exakt, ja. Verkligen. Men hur tycker du? Tycker jag ska ha den som pointy? Eller mera rounded? Rounded. Vad säger du? Du säger ju pointy, eller hur? Jag ser också lite rounded faktiskt. Ja, det gör det. Men det här... Ja. Other side. Ja, vi fick ju låna sticksåg nu. Vi visste inte att våran granne hade en sån. Men han hade
nog fan en sticksåg med sig till och med. Ja, och en slip. Va? Och en slip. Han har ser riktigt professionell ut. Det kommer snart bli alldeles kolsvart. Jag tänker att vi avslutar videon här. Nu har ni sett att det funkar. Vi ska göra en lite kortare i alla fall. Men vi avslutar videon här. Ni får inte glömma att gilla den här videon. Prenumerera på vår YouTube-kanal. Så ses vi igen på söndag.